Avsnitt 2 och vi ska ta oss igenom en jävla bana. Nu är det dags. Vinden har vänt. Jag ska inte få de där äckliga tårarna som jag hade i förra avsnittet. Nice. Det där ser hälsosamt ut. Det kan vara honung eller något sånt. Mom's bottle of pills. Yay. Jag tror jag håller mig till denna. Vad är det för bajs? Vi har inga pengar, så varför slösade jag nyckel här? Så blev det denna gången. En sten med kryss. Jag litar inte på den bajsen där. En tablett. Bars of steel. Nej, det är inget med det. Då är det bara bossen kvar. En bajs till. Oj. Fuck. Hur många tollar kan du kalla in ens? Fuck. Jag vill inte ha fler tollar. Han lyckas ju alltid bli träffad av dem. Det var ju en dörr där. Nej, skit i den. Och en skattkista med en människa i. Yay! Nej, den låses. Oj! Ja, den var ju helt nice. Jag smäller upp denna här. Så får jag faktiskt två bomber.
Det var inget spännande. Nej, inte spindlar. Fuck vad jag hatar dem. Vad är det jävlarna? Ingenting. Ska vi prova att spränga en vägg kanske? Ja, ibland har man tur. Yes. Oj. Jag glömmer alltid att de kan hoppa över stenar och skit. Bitch. Gemini, conjoined friend. So the, well. Choose it. Oh, han är... Oh, nice. Tre nycklar, vi går in här. Vi köper en sån. Ska vi använda den här först? Så. Jag vet inte riktigt vad den gör, men det ser ut som Mega Man vapnet. Ja. Give him hell, boys. Not cool. Här finns ingenting. Nej. Vi tar väl och köttar. Porcelino. Steroids! Och damage och range up. Gött. Är det väl spindlar? Nej. Inga spindlar, tack. Inga spindlar! Jag sa inga spindlar. Jag var ganska så noggrann med det. Ja, fler spindlar. Nice. Tack. Här fanns ingen mer. Då hoppar vi ner i hulet. Jag drömmer om det. Åh, en present! En peruk! Här är någonting. Spindlar! Nej, okej. Okay. Oj! Åh, fuck! Nej, inte dom.
sista. Oh, tack. Okej. In i elden. Ja, kom då, kom då. So stupid. Fan, schyssta kistor, jag får då och då. Åh, nej. Alla rövar som hostar på mig. Excuse me. May I ask you a question? What? Jag hade inte så svårt. Gött. Spränga iväg här också. Spränga de här, denna och denna. Ah. Skjut också. What? Mysiga ljud. Åh, så spindlar och detta. Då kör vi bossen. Chub! Hej Chub! Oj.
Oh, quanto tamo so enkel. Speed up, size down. Ok. Mardrömmar igen. Då där man flydde ju. Och det var resultatet. Så vi slänger den tabletten igen. Jag vet inte vad ni gör. Jag känner inte riktigt att... Fuck. Den däremot, den kan ju vara något. Explosive diarrhea! Den var ju inte bra. Jag vet inte vad den gör. Vi slänger den. Okej. Crack the sky. Nej, alltså jag gillar den här. Eller vi provar, vi kollar vad den här gör. Gå in här och kolla. Okej. Det känns som att vi tar den andra. Tack. Fanskapet. Fan, ett halvt hjärta redan. Yes. Jag undrar vad den där flygan gör förresten. Ska vi ta den? Spindlar, yay! Giant spiders and flies, okej. Vad bra! Kvar att utforska. Tack. Nej. De är obehagliga jävlar. Tack. Klart att jag skulle bli träffad. Men denna. Speed down. Oh, nice. Jättenice. I can see forever. Varför går jag in i dem? Nej. Sluta. Varför går jag? Thank you.
Vad fan var det? What the actual fuck? Nu kan ni sluta finta mig. Oj. Nice. Ser inget intressant. Nej. En penning. Det är allting. Nej, inte fler spindlar. Ja, tar vi bossen. Le big boss. The Duke of Flies. Jätte. Inte göra något annat än att döda flugor här. Mom's coin purse. Range up. Tears down. Can see forever. Tears up. Okay. Tjänade typ ingenting på det. Blomma. Oh, nej, hon såg min snopp. Hon såg min snopp och skrattade. Skjut mig, du är en eld. Ett halvt jävla hjärta nu när jag ska till bajslandet. Vi tar väl om detta, Rainbow Baby, Random Buddy. Ah.
Ja, gött. Chihuahua. Cricket said damage up. Det gillar vi. Stick! Så. Åh, inte spindlar. Då är det bara stacks. Let's boss it out. Vad blir det? Dingleberry. Vad blev han nu? Vad är lila? Okej, okay, gick sönder. Good. Fick vi den igen? Coin purse. Då tar du. Health up, gött. I can see forever igen. Gött. Range up, nice. Ja, det var ganska schyssta. Vi tar nästa. Åh, oh, snöboll. Eller var det en sten? Jag vet inte. Jag säger direkt en sten med kryss på. Får återkomma hit med en bomb sen. Bruh. Oj, okej. Okay. Du gör sådär, ja. Och sådär. Och sådär gör du också. Det är nice. Här hade jag behövt en nyckel. Ja, okej. Fan! Jag tar alltid skada på såna dumma ställen. Thank you.
Oh, mamma!